Ja, det kan bara vara nu alltid. Yes. Ja, god dag og velkommen i Gondadal til dysten mittlen B36 og KUI og i fremstå mannsdeltene. Og til 8 lige KUI som vitjar i dag, og i måte B36 som et av liene som regner at elta der. Og vi kunne fære at hitje at manningen som fære byrja dysten om en av løte. Heimalige hever Trykva Askam i mål, så gjerne det Andreas Eriksen, Ottmar Feru, Meinar Olsen, Kaimar Saik, Lukas Sislevic, Alex Mellengård, Bjarne Pedersen, Benjamin Heinesen, Erlendur Magnusson og Magnus Holm Jakobsen. Og Tjakaui det Meinar Johansen, Deni Paulovic, Ronny Møller-Iversen, Johannes Bjørstadløy, Paul Kletskær, Hørtur Askam, Jakob Andreasen, Boris Dorslak, Semir Hatsibulic, Johannes Karlsø Danielsen og Ole Polsen. Ja, så börjar jag distren. Johan Jakobsen, det tidigt som om att det här manglar spelare. Tja, kanske bara om linon. Kanske sälja hemaligen också. Kärst, så jag flera känt någon utanför vattnet ganska. Ja, det är skriar det här vi att göra. Men vi ser att det är cirka typ 6 eller det ser öl ofta. Så syns det distren. Här var vi ligla lägga reisen central mivöllen är veck Roalder och Elil Dömsa och här är så Magnus och Hoenly spalt här för ungefär där. Och KI har så en två spelare ut i isen men bredden i klaxingen är go. Det så jag kanske allra bästa är att näst bästa liga timon är 8 och näst bästa delten ja. Så att men jag himmel att det är två rumla starka lig det kan du säga. Annars är det så Sislevic så det bunchen några distra har inte skatter men Ja, han såg ju släckt här, ja. Nej. Heller inte bunchen. Jo, alltså sist nej. Ja, han är vi. Ja, Lukas Sislevic är det. Ja, ser han och sidja bunchen, inte mer mittla först i 11. Han börjar så in kanske tror jag att det är mankla falske kanske. Ja, isen jag tycker att det är en av de helt avgörande det nu så att den ligger det för på 6 under skulle hänga vi i 8. Alltså där var det liksom där så är det väl en nutch till att för klaxingar och till ringta så att det vill hålla in åter. Men jag säger va så är det ju pura ska man säga tatt och i 8 för fotboll så. Ja, annars kan man säga att det är god lösning att spela fotboll i alla matar till torsk nu. Det har varit annars ett ekvilja grovt älskar helst att säga för 20 minuter så gärna ett av de ordentliga fulla men nu är pura torsdatter och i slit och här är stilt och ja. Måste vara av allra bästa fotbollslagen då, hvis vi tar det först. Ja, nämligen. Vi glömde nämna kanske Eisen så just nu i uppställningen i Chop 6 det att det är Andreas som annars spelar i Myverje. Ligger mer ut i högra back här Jonas annars var Lucas som kom hem och spela och han är så vi helt vi lunch vi grundar en skia. Och vi helt stöker så är 4 bils 6 3 ja. Och han gamla högra backen Högnäs tror jag han är. Ja, han är Eisen färna, men så där spårning om ja, det är så löst att göra Bjarne unga spelare åter alltså det som är av 6 linjen det är ekvitt unge några såna spelare och tar som lite Lucas som är inte centralt om vi tar Bjarne vis och i Myviren här och så hon nej Erland ligger kanske Erland är det som ligger att samma vi Magnus i det så inte ja nämligen tar ett unge spelare ja så att men det kan vara att först kunde på 16 är välja skifta till en trumma Sverige till att tar trutcher som är vi har nämnt eller Ottmar och Bjarne här till naturligt Myver till naturligt så Andreas är som spelar Myver ja och Alex Social ut ja vänstra back men kan väl köta det kunde bryta om nej gjort det till en trebacksked men löt sig ut att det är lite som för 30 minuter är farner så gärna distren Verbrukslover i gång och i Blavon och i norra ändan och söker det att i såna ändan nu att i Lötnem men bollen är center ut av vattnet och här är inkast till KUI. Inkastet här var där Amine, Vinstremejen, Ole Polsen, en av de unga spelarna till KUI tar inkastet framåt vi söjelinjerna. Och så är det på 6:30 var ner och här för Lukas Sislevic och Kotlot har varit frispark till P36 inne i Eknar halva. Ja, annars så till Linja KUI till Sean
det men det har sig är såna vi vi är hela tiden ja så Isak Simonsen och Hagen Edensson och så Kristoffer han var vi börjar vi han sa inte för vi ska ja. Men alltså jag menar att alltid kör en öl gå bright så att säkert kanske time minne än det kanske ger vi på 6. Men vad då så ja. Bollen är på 60 i halvne och till Ottmar ut i vänstra bord till Alex Mellengård som sänder bollen fram efter. Jag håller Meinart Olsen som ränner affär efter resten av bollen med här i resningen Kajar 4-0 och Kajar bollen till. Inkast är till på 6:30 Alex Mellengård snära bollen in i 4 och här ränner på 60 när han får fjärde bollen och helt att vi jag hade det Benjamin till kvartan och han skulle rätta till med rakt i grunden inte bollen och framan ontan var det en som rände att skalla mot Malnon. Det var Erland Magnusson hade som var sånt där miss eller missöppna istället här skott runt honom. Han knallade. Jag vet inte om han shot var mål. Det här skulle han kanske bara runt och lagt han ut för att sak som står här och runt och finns andra skott i vinkeln var bättre. Första goda stövan alltid det snart att det här kommer ett inkast där längt väl in fyra och tar strujas med bollen in i Brostein och Kajar och får bollen till Brostein. Och bollen ändå så tja Andreas Eriksen jobb 6:30 så sänder han bollen högt fram emot Brostein och Kajar i en affär. Här är Hurter Haxter bollen ändå så tja Erland Magnusson alltid där och så är det en annan av dem mannen som heter Magnus Holm Jakobsen så är det Ude venstre sida och här är det så Alex Mellengård och för så bollen åter så är det Meinar som förfätar honom räcker ut i venstre sida letar så Lukas Islovic bollen så är det Ottmar Ferre så stack bollen från 6:30 var någon Kajan för att stämma honom. Lång sändning i Robert 6:30 i halvan. Här ständer Bjarne Pedersen, Jobbe 6:30 för fjärde bollen. Vänster med till Alex. Helt ut i Sujana och sammanspel vi Lukas. Bollen ner efter då på 6:30 i halvan. Ottmar till Bjarne, höger med till Andreas. Som löser av och högra backe i det. Räcker vi bollen i Kai i halvan. Missar så bollen. Kajarna för så stä. Paul klätskar i bollen. Sänder han fram efter till Boris Storslak alltid där. Så är det vänster med vid bollen Semir. Så en skarp sändning från Kajarna och ändrar på 6:30. Där kommer fram Amina och bollen. Och så är det Alex. Och här är så alltid det Ronny KUI som kommer i mitten. Bollen stöker ut inkast. Inkast till 6:30 vänster med in till Tiche. Ottmar Ferre i bollen. Och sänder han i brom till Bjarna. Vidare till Andreas. Och så runt åter. Ottmar Ferre hever bollen, Stadderna Kamiskais och ägnade halva till Bjarne Pedersen som är hin och i myvärjen Jobbe 6:30. Så är det Andreas, kommer fram Amina och bollen, spelar så stått till Erland alltid. Och på 6:30 var det trilla bollen sina mitten och ägnar i halva, kommer fram Amina nu, är ute i vänstra sida, åter till Ottmar Ferre. Och en ena för Bjarne, och så uratter till Andreas. Och så är det åter framme vid millinjerna. Och så åter på tvärs. Magnus Holm Jakobsen till Ottmar Ferre. Ikke som framforsner på 6:30 var nu och så är längt spark från Ottmar Ferre och Eisni och längt och till målspark till KUI. Ja, tar lite kanske sen där på 6:30. Nu uppställning och ja, alltså det som är hänt alltså nu var hoven är hon Samuelsen och Magnus som nämnde börjar vi men nu har man valt att ta Lukas inåter här och är väl bruk för en slug och man nu slug om business som är så stor en tydning. Men annars hade jag syns lite om 6:30 för så vart och klaxan är drömma väl nökt vi bara Lukas fysiskt att flytta sig rätt av vattnet och så bor jag till Mölla som ända för kämra men det är alltid att ja för det har funnits så skulle det kanske vara möjligt för att finna en fina fotbollssportör men det är alltid det är spänningen i öjlig. Klaxan kanske och vill jag varva och kanske öka om ett lyckas få fullt men det är en trubbel ute så himlen på 6 det är mera lika som gasa i mera spelare för att tappa där det ner så är det öjla längt väck från första platsen och här var det hoa hinner det som kanske är ju det att så sätter där väl till emot Alhine topp 5 kanske är ja. Så det kvar i Jan Spjärtalöj, räcker vi bollen så kommer ja, till Jans Karlsson Danielsen som är högerbacker som Semir tar på fram efter höger med men så mycket leder kvar annan och bollen för omtandamen och tar blir målspark till 6:30. 8 minuter farner i Gondadelle och här är framvis 0-0. Och det är som kunde trojera dyster som skulle vara klockan 3 och så är det två atträt som inte börjar förrän klockan 6. Och
till B36 som bygger upp. Oddmar Ferra har bollen, så igen är det vet inte om det är Magnus eller vad det är som kommer helt åter att ja, det är nummer 2. Ja, det är Magnus Jakobsen. Ja, och så en goal sending ut av högra vång på 36. Där får han inte först syfte med är syfte släppa där fram vi och så är det Lucas, han bryter Jacknon, släpper i mitten för målläggare. Och så ska han sända bollen in i brosttime, men bollen ändrar och så vinner han bollen åter. Ströjst väl och på 36 han var vid truste och Erlander hade hevran utanför brosttime så ränner han så vid en skott men här är tjukt 4 och bollen stöcker så ut ur brosttime och Kajarner havan och till Jonas Bjartalöj som här nere i hatten någon bollen kommer om Amina och så väl från Bottletskar vi hade någon till nästa man som alltid är Boris Starslack och Ottmar Fer han är runter i Likon och han fär krökt bollen från honom så fer han till strax vid bollen fram till hentan här Kaimar Saik och vidare till Magnus Holm Jakobsen åter till Kaimar Saik och Ivrom till Andreas Eriksen. Andreas stått till Erlend Magnusson och så är det Bjarne Pedersen och Ottmar Ferra. Och efter Magnusson Jakobsen högre med till Andreas Eriksen stått till Erlend Magnusson så är det högre med Benjamin Heinesen och bollen ändrar så Kajarnon så färra tar till strax bollen Ronny Miller Iversen fotlar för på det vänster så är men på 16 vinner bollen åter. Och här är det Lucas som väljer bollen väl och hever han väl chassar och här är 2 att han och han får frispark. Det tar han själv. Han går en sending fram i bröststein och KI och här kvar färran. Ja, det enda vi har Kajarn och får kort bollen ut i bröststeinen. På 16 får han åter. Är ju KI halven vid någon. Lukas Sislevic han har gått för sending. Gå ja, det vill säga kunde väl gå men Vänsterbacken kom så långt fram vid jobb 6. Ja, tanken är eller går där och vi söker väl och vi känner väl att Kyle är väl skipa alltså flyta sig väl i mån till bollen och så är det också avgörande för 6 få några så att de långa sändning för att röna till varje parten charge klaxens onkel alltså sånt där. Alltså tanken var går där men det tekniska Charles Barschel var bara inte ja no neft. 20 minuter till 11 minuter farner och här är framvis 0-0 i Gondadale. Bollen är Ramion Vettle, Semir Hatsibuli Shakawi. Ut i högra sjöen, Jonas Bjartalöj, för rekande vi bollen fram till Vettelnon. Och hever bollen framvis, reker och släpper faktiskt in om den första, men så är det en annan hinåt till hjälpar. Så på 16 får fätra bollen, är krastar helt åter i bröstheinon. Spelar sig korten bort ur trusten, får sent bollen fram av Mina. Och här detta bollen så ner för Fodnon och Denny Pavlovic. Och han kör så bollen att till Mainart i Malmö. Så kommer utspark från honom i början på 6:30 halvorna och Maria Hackster bollen kommer av Mina på 6:30 var han vann. Men missa han så att tar vara kringsätter av Blavon modläggaron. Ronny Möller Iversen sänder så bollen nej det var något chans det var något Denny Pavlovic till Ronny. Och så är bollen färdig ut till inkast och KI har inkast några få meter in i AP 6:30 halvorna och i vänster så ja. Och här kommer så här inkast i halde det Ronny nej att det nummer hade Ole Paulsen som tar inkast i Chakawi och här får där så antingen ett inkast till frispark näka Miskais och på 6:30 halvorna och i vänster så ja under på 6:30 hos någon. Och i högsta samma år som tar ett inkastet fram i hottne. Och här är det också trångligt. Men tar komma så bort ur trångstövene. Och Örstledi är ett frispark till på 6:30. Ja, det som avvärsten och Rento och Ola är som Paulsen är i vänsterbacke. Han det var inte akkurat det man sa komma att han skulle röra till Starbia vänsterbacke här. Ja, men en tvärskiar han fick möjligheten tog av och spalt öle väl och ja, det är spännande att se att ha Isak blir klar att om han får plats ut han. Nej, nämligen. Ja, men inte Ola kan ju spela andra plats av Lino men alltså det är väl det här som jag ser etchen för en gång spelare att han kan spela av Imson platserna han behöver inte bara vara en mivad eller bara en allabar ja, man klarar att lyckas med att finnas ju i stöven och lösa tar uppgåva som ligger för framan och det är gjort väl du vet alltså negativt så gör och det vill välja gott en så ung man och så räknar han helt ungan som högra back och Jonas Danielsen här ja för helt ungar backar Chakawi.
ur Eknon, som man ser ur Eknon skola. Her er inkast til B36, framalega vinstre med igjen, og kvar i halvene, til Alex Mellengård halvdje som skal kasta. Og her kommer til inn, nok så lengt inn i brostegjen, og her er Kajerne som setter fot til knä eller hva det er under bolten, og få han ut av brostegjen, 16 vinner atter, er i vinstra vår statrevinen. Her regner Alex Mellengård at släpper ut Jöknon, men her er Atlatina 4, så kommer Ottmar, och så igen nästa med Ottmar för bollen vissar, lägger han så vidare för fötterna Andreas Eriksen som kommer fram vi. Högt, han ligger lite högt in för målet, men oj så högt ganska oj så när målen så Maynard kommer ut och han släpper upp efter bollen och han häller honom Olof där. Och tvåde så bollen spelar efter och Kajerne bygger så upp. Och allt det är som måtte være Deni Pavlovic med han først, men nu hadde han så spalt bolten fra seg ut i vinstra bord, og her ble så Ronny Møller Iversen taklaver, og bolten er ut, og her er innkast til Kaui. Ute vi et kvarter ferdig her i Gondadale, framvis Anjo Mal komme, og faktisk Anjo Malmølet som så helter. Onkar ordentlig spentast over helter, og det er kanskje det som distribuerer etter, det er kanskje få för några målmöjligheter och kanske också mål så vill det där ganska frikomt att hela. Men annars är det så det här är samma stöver inte mål kommer Wojcicki och Sorenkaner 0-0 och Epstein skala 0-0 så är det så AP och NSO och HP och nu så västen börjar sätta klockan 6 alltid så ska alla ja. Så att fatakt för målen här till och i det någon är heller inte målmöjlighet och heller inte ordentligt spänt stöver. Nei, og til KI som regner som en länkare sending, men eisen i länkare sending fram av vinstra vank. Og det var Hørter som sendte bolten fram til Ronny Haltje, men han fikk ikke rundet den bolten opp. Så til B36 som bygger opp atter, Ottmar Fera, helt atter i hotnen og vinstre meien, sender bolten i bra KI i halvene, bolten ender til Alex Mellengård, så er det Lukas, Alex atter, men her kommer så Semir i midtelen, bollen fyrir ut, inkast til B36, inkast til Tidje. Ottmar legger bollen atter til Tryggva Askam. Og så er det Bjarne Pedersen, og vi er til Andreas Eriksen. Fram av Mina, og her er det Kaimar Scheik. Klarer vel, det lykkes som få fæsra bollen av stand detter, og fer lagt han til nasta mann, men så fer tannsendingen fra Tøymannen, som har attlat til nasta Skaiv og Utau, og inkast til Kagi. Og det inkastet vil tidlig av Miene, vinstre med igjen, Ole Paulsen frametter vid søyelinjene, og så dette bolter nye fire fødsene, og alt det er Jakob Andreasen. Så fer han på 60 var han jo alle opp. Og der, ja, så ble det en med som felter her, og i Jøknebrods rønt, og der var det fryspark til P36. Ja, nærkere meter inn, ja. Ute mot det var halvverden kvar i halvene og i høyre søye. Ja, og det er Ole her i Paulsen som... Jeg vet ikke om han får godt kvar. Nej, Rocky vi han pratar lika vi han och kanske ofta tullig distan så inte stå alltså till klart så skriver han tar och ska inte stanna på Benjamin här men slappa läsa så var stövan faktiskt rymla gå 2 mot 2 mot framåt här så att taktiskt skillakott fruspark. Ja, det är så Alex Mellengård som ska ta det här frusparket. Nek folk framme vid Brostein og KI, og vel inn 4, og bolten som skal over ut fra. Brostein la vel annars andre sendingen, og på 60 røyner vinner bolten 8, men han snærer ut av vøtlen, så tar vi innkast til KI. KI hever innkast, nekka miska i så eknar i halvvi, og i venstre så hjem. Og det er atter venstre bakker, Ole Paulsen som skal kasta. Her er så Sindra av Askåren, ikke fullt sett, her er det ikke, men Mial Askåra fjall, tog seg vi kunne si. Men jeg tror jeg vil ikke ha haft her spennende støvene i Disney enn, så er kanskje Askåren nok så frialige. Det er ikke ordentlig hit der oppe enn. Det er som Askåren, det vil hava Arne der Djeva. Ja. Er det så nere at det blir hvis Askåren, så kommer hit.
Nej, det är eller ska man säga det är väldigt deadligt. Det är inte väldigt näka att skriva hem om i över. Nog så värre spel. Ja, och det är nog ända ner Viringen kvar för är så. Kai har nu är frispark, kommer väl in 4 och Malmö är ute i loftar. Tryck vi Askam. Gippar så bollen i spel. Iver hina halvorna, men här är så Angel Villager som när rätt få fetter här som bollen i Steiner där Kai är ner. Och tar här så bollen och äknar i halva. Men när jag ställer bollen åter till målmannen och Örnsen. Och han är center Kruster och räcker inte bollen så väl där han ska släppa sig över igen åter och bollen för ut. Inkast på 6:35. Där har TJ till inkastet. Andreas Eriksen har bollen högre med lägger han så åter till Bjarne Pedersen och så tackar där åter till Varna, åter till målmannen. Ja, så sitter jag så för det främst jag kan fram och lägga Trista och resten av linjen Filchovic så där inte få han några plats ska man säga frukt att spela fram efter. Där kommer det Trista på vägen till stöva ner till och ta värna kan för. Och så för på 6:30 kanske en omställningsmöjlighet och till Lukas med bollen lägger han ett gör vänster till Alex när Prostein vid någon. Spelar så till Meinhard Olsen. Iverom så kommer Andreas Eriksen fram vid. Och han har en man främre, håller till Benjamin. Och han ströjst vi har få lagt bollen in 4 och det är Onek Fer och Onek Kraft och här sån skott någon eller inlägg någon och han fer upp om och fram vid Ötlon. Och där blir man sparkle Kai. 20 minuter farner, för halvlek om över halv igen och här är fram vid 0-0 och i Gontadalen mellan B36 och KI. Och helt runt mål i hina bandes någon. Nej. Så kommer Malsparche, Meinhard sender bollen om han har mina. Och det är då Kajarner som får han och så färrar där fram efter Bifer vänster med igen. Men här kommer han kviter upp i mitten nästan och tarna Kai hesa här allopsrenterna. Och nu renner där åter Kajarner och till Roma Lukas men i halvtid bollen nu är 8-4, alltså 8-4 backlinjen så ändrar vi Malsparche. Det mesta har varit i vänster sida och i högra sida på 6:30 det som vi då ser här till i salen. Ja, det är så gott ställe. Salen kommer fram nu och hon så inte hon är inte så. Kommer inte här västan för. Ja, men jag hade hela tiden viskade mer som att man rönar binda om och större mån än ganska löpa ordentligt av helgärsta och man tar kanske helt ordentligt och börjar rätt då igen. Han missar det ganska från Moselin och så ska man pröva straffa. Man vill inte lyckas som spela mer upp och geva eller bjöa Moselin in. Det blir ju öliga tamt. Ja, så är det KI som spelar sig fram i Brostein på 6:30 men tar spelar sig ut. Tror att det Brostein vi stått en sentingen. Men så tar det skulle långt fram. Så är det snack vi att jag finna. Och tror ju för bollen ofta till modläggare. Och till Jakob Andreasen och han har lagt något trust och ägnar i halva men släpper sig över bollen och är en näkarska i stänst. Så det är Jans Bjartaløy, Chokoi. Strøys vi halda Jan var här, det gör han väl och vilja. Färs och spattbollen från sig resten Jans Kalsö Danielsen fram efter höger med och han sände bollen helt fram i måltagen men allt den räkar i bärtjärn och modläggare som affärerna ika snäring bollen. Men tryck vi Askar med trycker och fär tämmer halda bollen och tar igen. Det kommer in 4. Så tvådra bollen spel har Alex Mellegård visst med igen och han lägger han åter till Otmar. Och Otmar Iverom, helt Iverom. Här haltar jag till Benjamin haltar jag. Men han är kringsätter av två modläggaren och tar med nästan få bollen av någon. Och så toas tvär om med bollen och domaren säger till på 16 där som nu tog och räckliga ut han blåa. Alltså frispark till och några meter in i upp 36 vid halvan. Och Jons Bjartaløy för något sådär. Ja, då ser jag så här frispark ska sitta då entertök ner och ström dem så här. Klart frispark. Och stövat inlägg så finns det. Ja, här kommer frisparken. Högt in i brösthajen. Näka 8 läger han ska högt med här Pottle högster. Han färdig som nickar ner till nästa man. Här kommer upp 60 där mitten. Men kan han få natter. Gåsen in i brösthajen jobb 65. Bjarne Pedersen för högt under bollen. Och så är ner där man missar bollen ut här i Bornon och till halt i bollen över dömt ut den. Så det vill säga inkast till KI. Och vi tar av vänster all upp så igen. Helt framalea av 36 vid halvan. Och jag vet inte om det hörter som är här fram och kasta. Inga ser så tid, nej, det är nog inte. Det är nog
Ja, så väl en fyra. Pottler uppe här. Släpper inte ett potten. Jan skjuter. Men här för så Alex högra fot fyra. Potten ändrar att Jamine. Här är det så hört. Så en lång sändning för honom. Framåter mot Pott Fletskar. Han får hött under bollen och så är det Ottmar Ferre. Så ändrar bollen till Semir och så ändrar det en skott runt inne Brostein. Stöcker ut från Jan Spjartalo. Skjuter och bollen blir snutt. Alltså bollen kommer runt där på 6-3 bara och snuter målmannen. Och det kan gott vara att det är Semir eller kvar där som fär. Torslackan ska. Men han har fått någon skott kommer från Johans här och i halvtid att han färdas när 1 Torslackla utan så läs. Fär Lucas som tycker vi är i vill syna högre för att ta skottet utav världen kan vända mycket över men så kommer han av bollen och så står han skorar nice ja och då tar man alla ska man säga snackar men det står som att det är Jan skjuter. Ja. Och han fär Lucas som sett 8 så jag fick högra bein i här och så vidare. Ja. Så det utleverar alltså till att han reagerar på att och tycker vi är färden Lucas som för att ta ska man säga Anna trycka Bjärgik här och så kommer 8 så igen högra bein till Torslag här och fär bantan härifrån tryck vi kom och ja men för det är det kanske helt okej vi får mål och kanske att det kommer mera förverskare här i Gondal det är rymliga det är rymliga det alltid så fisklödna men nu som alla kommer här och nu må vi sex att lägga mer video. Ja, Bjarne häver bollen till Andreas och där är jag ägnar i halva bollen så är det Ottmar som kommer nästan fram vi räcker bollen i våra hina halvorna och blir via räka lägger han så till Alex vänstermejen släpper in om den första så är det Meinhardt och tar få bollen från honom och till Samir som räcker vid bollen här och så för hade det Erlander Magnusson att han har någon och hon ädnast att pricka bollen från honom. Så är det på 6 Werner som har vann ägnar i halvö. Malle Göte, Sorengan har lagt sig 8 mot Wojcinche. Ja väl. Ja, Sorengan kommer att läge. Ja, det var ju kvar sist och det var kapten så ja. Gå på Andreas och Sorengan. Så är det Lukas Sislevic, vänster mejen, sänder bollen helt i rum, höger mejen. Här sätter Andreas foten under bollen, gott sammanspel vi hinnar i högra sida. Så ända bollen in i Brostein och Kajan också till Vildarle och här var Önchen som la och när bollen av dem skydde och Meinhardt fick han i mål. Så kommer utspelet från KV. Iver AP6 tredje halvorna. Från målman till målman. Så Ragnar där omvis tar attast männar men Sinter Vaje sände ju fram på 6 tredje målmannen till en av de attaste som hej såna grafer att han fick köra till hemma av bollen runt och spela han från sig. Vi först nästan men det häpnades bara väl har vast det kunde vara så kött att de blåor kom med den. Så är där 8 för Brostein, köper 6-3, han lägger han till målmannen och så gärna blir han center utatter men nästan ut av Vötlnon till inkast till KV. Ja, det är väl KV som nog har bollen menar nu och på 6-3 har vi tidigt det här var inte större stroj en KV av att skipa spel så är det till att få. Ja, det helt att kanske en två tror jag för de tror en mål så kvar så helt att klaxingar att i vid Luts inte det så det är svårt att stora mål då det 6 börjar få inte alltså här bollen spelar rymna väl men alltså dra för allt det försälja men så vart armal kommer alltså alltid att klaxikar större mål i vid och som liksom Destiny liksom som Laxell och det synd för tar vi kommer och så får att Amal här jag vet inte för kanske se att häppe men det var inte det öle gott reagera då slackar in i här tagen för är att skott här. Ta då är så när mål och det är en Brostein till och ta är så kött att du kan få mål. Ja, men det är man kom här till. Ja, akkurat. Ja. Går gärna för framåt där. Sända bollen fram och till dagslag med här kommer Ottmar för glöjande ut igen och går tackling och för fyra bäst att några vandestens i här som alla på någon. Ja, och här är inkast alltid till KV. Högre med igen, när kan mitt upp i 6 halvorna under Västra skola. Johannes Karlsson Danielsen ska ta det. Och ja, han i oss det center. Så blir det till Semir Hatsibulic, åter till Johannes och så man till Dorslag. Han får en ordentlig skump från Ottmar Ferre, men det var så frispark.
Och Tapper så han släpper inte bollen någon. Målspark till B6. Ja, spalter är 28,5 minuter. Här är alltså 1-0 till KUI. Målet gör det Boris Storslak. Han sätter lukka som tanna under ett skott från Johannes Bjartaløy. Ta 40 minuter var färdig. Så renner på 16 var nere, få ett all upp i lä, men ja, tar vinna bollen av Ørensen efter att han missar, så tar Tristan över center. Så är det Lukas av vänstra vänster för in i Brostein. Och så spelar bollen till Magnus Haltje. Så kommer en skott runt och han ber resten vid en blåan. Och tar hotna spark på 6:30. Ja, jag hade just det att på 6:30 känner så nöjt att färra Mario all upp. Ja, men det så ganska bant att normalt där kommer inte en reaktion bant att han. Det lyckas som klassiken som jag var vid Mario bollen, men nu får det så hotna spark och det är väl alltid en hampa go stöva att här va. Men kanske där är sin kälkare på 6:30 att det kommer att ut då och känna väl konsekvenserna av en tapp ja och så kan man kanske bruka något att komma 4 shot. Ja, hotna spark till B6:30 Lukas sänder bollen högt in 4. Ottmar skallar han så in i måltegn och han får in nätet. B6:30 behöver svära åter. Benjamin Heinesen. Vi är nog få in och skottet. Detta tog där. Det är så lott att se det här. Ett ordentligt hotna spark åter till det handlar stans nu. Här var Ottmar. Nickar han in 4 och Benjamin har rätt igen i nätet. Ja, men hade det sån stöv att de inte för spaltet till det stora Malmö så det är på stöv att finna få och det är väl något som är till att man lägger hotna spark helt att rum och så ska onkel hetta bollen 4 att vi syns att det kommer här. Sista vi sparkar då för helt över Malmö och chans komma ut där upp här bollen 4 och Benjamin ut ur mål någon lyckas stanna framför Malmö och för bant bollen in i kassan. Så är spårningen om så står för gänga mot bauen ändå nu va eller man åter lyckas som satta sig okej nu är det här vi börjar ju så detta det löser ner att va eller att det kan lösa upp för att vi får ja men jag undrar allt vi bär linjer för det vet ja så vill det lite vara sånt tätt kanske är mal eller malen kom ja så vi hoppas på att ja alltså inte mer jag vill att la bara ja. Vi väljer att det här sättna att jag vånar att tar jag var helt ro att lägga sig åtta än att hålla fast. Men det är på 16 ligger fram vid åter och till Meinhardt. Och så skorar! På 16 skorar åter långt till minne minuter sedan där Jaunaje. Här kommer en längd sändning fram i Brostein. KUI och Meinhardt Olsen Halliga som fick ångsväckna tämmerhållda bollen och vi hött och Brinke så långt jag bara bollen i nätet. Ja, men den bollen bara lyckas matter om och Meinhardt är lyckas som första rum för Tijan och kaskas inte ska man säga passat väldigt spel och knalla till. Så jag bara sänder inte mer mitten för klaxingar här och ser inte så vanda mycket ut och man helt att detta ska bara avgrejas men nej det är för lite ska vi säga närlagd här och i väldigt spel och målet som Meinhardt är eller väl Tijan in the box. Och han har skorat en riktig av mål nu och det helt bara fram. Men öjlig väntas det så veck och underhållt är alltid samma för lucka. Jag kan säga att det är alltså Serverian är så passiv. Jo, öjlig passiv. Han kommer mitten ska vi säga högra bak i ons här och hörde mig vara här och bollen släpper Lucas med att hoppa ut när mamma vill Lucas för tattar och jag nämma mannen för jag Lucas få nu det balans 8 när göra brottsvart på 7 ja men att det var passigt och så är det isen också också spåks då så spår jag vet inte riktigt att säga så följer lite om Malmö möjligt kunde göra bättre vet men inte snackar inte Malmö straff men spårningen är om att placeringen kunde vara bättre du menar kan väl bara skjuta att ena steg akkurat i här som för någon här ja. Men så koppar jag allt vi. Ja, hur röstar det är nästan som i handboll så stort med målen ja. Men nej, alltså det är så fick jag ska glida faktiskt med gänga till fotboll att det kommer mål och mål är som regel till underhåll det som det högsta då för. Det står ju då ganska så 0-0 det som över Sertailes går alltså det var själv men det som manglar just det som du kanske vara några spänta stöver där har helt inte men det är så finns ju 3 mål och det är mer än mer kan vi vanligtvis få att han har sen halvan tror. Ja, och ett var kommit i gott så då är Sorengan var 8. Sorengan 8 ja. Och så var ja, annars så är det Epsteimer och Skala som spelar löten här det som är vid den önskemål kom ju ända. Här är det så 33 minuter för när det förra halvlek i Kondadalle och här är det alltså på 6:30 vi 8 nu 2-1. Men det är ju så länge sedan att det var 18-4-1-0. Och
Her bollen så ANK I halvene. Och här ströjs Kaimar Shaik vid att släppa framåt, men här är så variant som så för menar till helt härliga under Johan Skalsö Danielsen. Det blir frispark till KV. Frispark har kommit igen som Arthur Askan täcker. Och han sänder bollen om man har på 6:30 vid halvorna. Här ströjas där om man kan gärna få han. Nej, så kommer Andreas Eriksen. För fälla bollen spelar han så ut efter högsmejen. Och så blir en spelare kör. Hade det målskytten andra målskytten Benjamin som blev fälter här. Frispark. Det har på 16 långt tid. Bollen blir sänd till vänstermejen till Alex Mellengård. Så åter till Ottmar och Ottmar helt åter till Tryckva I Malnon. Han utanför Brostein. Då han förbolten. Så då Bjarne Pedersen, Paul Kletskar I honom och bollen för omvis hans fötter tar han skall sändas vidare så en stackar han så ut linkast. Inkast på 6:30 vid höger med igen. Och nu hade Benjamin kastar och Andreas Eriksen för en långt fram kanske tar skiftet center höger med in. 16 var röna så Litcha 2 och så bollen ute och inkast till Kvavi. Och det blöda sån närmast tror en sån små nötche. Och ta ända där nästan alltid vid inkastet. Olle Paulsen tar det till inkastet fram till vid sidlinjen. Här då Potlaltje hade under bollen. Så det Erlend Magnusson, så är Jakob Andreasen och så där fjärde och så där femte. Hötte satte för halvtiden och Arnbolten kom ner rätt och så är det lugga vi Boris Storslak målskytten Jokai I för en chans att trätt men nu är Malmö köper 60 och knappar ut och fick han. Tväder han så till Ottmar Ferie som är flott ut I vänster så kommer fram efter Vattlenon Iver och Mina så stäcker han att han kommer några meter Iver och Kai I halvorna. Lägger han så skaka efter till Magnus Holm Jakobsen. Längt så I skifte från honom och här där halvtiden Benjamin och Lukas. Bollen kommer om Mina. Magnus åter till han självan Erlender Magnusson. Magnus Ivrom till Talvaran Alex Mellengård och Ottmar Feire. Ja, också 22 alltså upp 6 Magnus. Han till står arbetar lite alltså sexa rollen centrala mivallare och men han inte bench för att ta arbete I röver och bjösa till att som till nästa så uppspelning av 6 så för kanske Midbackarna helt ut och så kommer Magnus om man liksom hämta bollen. Och han älskar bench för som så jag syftar för när att slå en ska man säga sparkarna länka sändigas där. Ja. Så han spelar vi en hampligare risiko och så där. Ja. Och det är fantastiskt någon spelare. Och han är väl onödig nu och säger han för och hever finns ju långt I fjör när det runt då så att det är väl en med som kommer att göra sig alltid ja. Det vill de med. Det inkast på 6:30 vid halvare Kai halvenen. Det var det helt fram till Lukas Islevic med stader högra och så fixade vi halva om sig. Och så en legenda run från Maynard Olsen Elvering skott run kallade det vilt men här måste Maynard vara närlagt och han helt nästan bollen. Ja men det var snack om så spänt stövna inkast som här och så Lukas Islevic sparst vi hal någon man som redan 18-4 och så in 4 första för och kanske skulle Saga runna in framan för världsspelarna. Luis reagerar sin shoulder på att kunna runta lite akkurat dessa stövna så det blir en väldigt stor mål men akkurat dessa stövna de syndrar komma sin dra ner spänt stövna nästan så tror mål och vad nu blir det kanske större mån att en gå fotbollshistoria mot till kanske för helt av. Ja, det öppnar center nu halt bättre plats så där på 6:30 så har där flyger man ses all upp någon och tar ut I vänster så nu. Och man missar bollen men kan gärna få han inte vi är till annan så Ottmar Feire som finns förra bollen och han centrar han väl ut I högra så väl en 4 men här är Kai Bergan 4 men gott spel köper 6 nu. Ja, spel och så där för Ottmar Feire flyer för han kommer fram vi och tar lut och spelar en fin sändning till Benjamin här men här skiltar Benjamin Linus Jasar kommer vi när BD Alving en 4 att det är en fantastisk kost och bollen ligger perfekt lite ordentliga kvalitetsinlägg men sviker akkurat det här som för Benjamin men sex ganska sindliga glad han är levererar så inte Elving ner då och ligger I mitten batchen här och
Hon ligger perfekt, hon ska bara vet. Så jag vet som Erland nej det sak som den in där. Alltså han ska dra och lyckas med benen jag sakar så blev det en väldigt vanlig på resten här. Kvaliteten inläggen är bättre så det var ett overall upp så. Köp 6. Ja, her er spalter går 38 minutter i förra halvlek og stående tann at på 36 er da 2-1 mot KI. Og bolten er av Mjøvatle og parstander strøyast om man. Først er det Kvider så Blyer og så vil bolten sendt i på 60-halvna, så er det Tor Ivra. KI halvna og så er han jo da Vatlenon og så er det inkast. På 36 vi har inkast. Jo, nu vet jag har sagt för Chester. Nu ständer 0-0 är ju här. Vi går det. Ja. Så också med lite för jalt. Ja. Last offer. Så det spår jag näga som helst. Ja. Så man var sen varn sån. Ja. Man ska inte att man hör det vas. Nej, man ska bara tycka att vad det som man säger. Inte det man hör helt när det man säger. Ja. Men hette her som vi fortäljer till går så går. Hette passar. Hette vill det kvitch så helt säkert. Och tar vi likvart så det inte vi vilja. Ja, her er spalt det er nästan 14:08 nu så här för Luja väl i förra halvleken. 6:30 vi är i Alopem och tar spelar väl, tar spelar fixt. Och är det Alex helt från backlinjen han här vi. Ja, det är faktiskt på 6:30 som har momentum nu. Kan man se så han tar tåka lastna. Kan han skaka det center alltid av här ser här bra väntene som distren tog. Ja, 100% och vi har haft en tvär ordentlig gåstöd som 6 får se sätten att det nu här Alex Rent lyckas och släpper ganska isolat för fram vi här några fälts in om här och så man går så det kommer räddningen från Benjamin här men här så menar öle shot ner och Bjärkar. Ja, så helter spelar fram och som spelar lycker men det är så ofta det händer och domaren tar sig alltid till för fullt. Men han blev lite chandig snäpp 60 varen. Och domaren säger att han lyckas men han nu brukslar han nu land själv lyckas som kan ha mål och så här så står han just ner på den där. Så Chelsea ner. Ja, det är ganska Maynard Olsen. Ja, han finns en öle gå på början på kappen så. Ja, 5-6 mål faktiskt han finns ju. Ja. För den här bollen ja, ska lite screening. Oj, ja, det Martin han som track och han och där då att man hittar han för lite så ja. Så var tackling till där. Ja. Han kom till 64 lejer ut omvis och kontaktfälla. Ja. Och han fick flera distor för vänsterslag och jag alltid att så det som är hos att man fortalt att det så också största ögonen men så inte han hela matchen och fick han gå kapping för 60 där och börjar öle väl att göra allt. Det är annars opronally och den så men tycks att det rycka väl här netto i 60. Tycker det är ganska isen näga vi Madam 6 spelar på att det passar dem öle väl. Men han är ju från kon till spalt som vi pappan så ungdomslandslin har ju skilt här rätt. Jo. Ja. En TBR. Jag vill med ta för det mesta på fiskjon att han bokstavligt. Ja, bokstavligt. Ja. Jo, det passar. Han är snarare en går ja. Ja. Nå, här är det av mig vattliga ströjestenter, bollen för högt upp på loft och kommer ner center i 3 vattnon så är det 16 som får lite bollen fram efter. Här rör så är den här balten Kaimar Saika för ett bollen men ja, hur rann han jättron där. Ja, stäcker ju upp alltså bollen kommer ju inte in i fältet man kan inte spela lika som täckan. Han skulle inte inte färg efter som möjliga som väl där. Nu leder han bara färg. Han lät han färra till målspark till KI. Jag tror inte man åter efter av vanliga läget i förra läget. Och 2-1 till på 6. 30 här kommer målspark från Maynard Johansson och KI Malnon Iver och Mina och här är det Benjamin som bär för strånon. Och inkastar till KI. Nu får jag spela till man har lött en katt till en haltar upplevelse av förra halvlek men alltså här är det några gå glottar halt men helt samma något inte vara uselinlet alltså. Ja, det är ölinlet och så där också på ett år som tamt. Jag vet inte det rätt linlet är ganska där bättre att bruka. Det är för lite vi har haft själva till 3 mål och ofta så också man ja men så heter vi en godest eller gå för vi alla gram men det har alltid inte det varit vi att det är snäga vi vantade ut att det kommer ner inte så det så vantade du väl ganska lite som mer än vi där finns ju här till men det kan lösa och hoppa på ganska mål eller målen för jag lösa en grupp men jag hade inte gjort det vi kan se att det är super alltså.
Så kommer han gå sändning in till Ottmar Ferry och han skallar han så tar Hotnarspark. Men kanske är det vi söker så gå det Champions League nu. Ja, det kan vi. Ja, tror jag kanske för en. Ja, det kan det gott. Men är röjn går alltid nöglont att hålla mig till. Det som är här, men och tar så köp 6 alltså 14 mål ner så åter en dayboll där så spelar han åter ska man säga åter om och så en boll med 4 åter och så vidare så lyckas vi på en goal sträva för 6. Jo, här är det går stöver. Men det vill framvis. Ja. Ja, så körde på sig. En väl en 4 målman. För inte först för men lägger sig an och helt honom. Ja, men det 6 var farligt alltså målet där skoras att Hotmarspark och Hesseberg och så kommer Frys som att det blev farligt och här kommer att den ska man säga kombination där spelar stort och skor 4 och det har fått om målman för ett alla barn köpa 6 där. Ja. Så och det går stövnar Spencer så att det här är stort där bollen åter så ska man skruva in det här och så att det är 6 ränner in här eller framför målman så var 5 cm lackare sändes in 4 ja. Så fick 600 hade jag. Och så är det på 600 efter en omställning och tar spela väl ut i vänster så här kommer Alex fram med gott plats. Räcker fram att Brottsteinen på Gera center. Kan hänt så han får in om den första och så ränner han attacka den nästa. Nu ränner han sig en tronke här. Valde kan skulle ja han får bollen åter. Kan så har han en visser till Kaimar Shaik och så en 4. Här var en stor mål men här kommer Eisen Benjamin glöjande in och han kunde kanske bara nickan i nätet men det är nästan inte. Ja, vi fick inte nästan ända att kanske vara inte tamt. Så jag det här att för att lägga ut till saker och så jag här I'm sector in här och arbetar mode boss och det är ett rätt så kommer fram omvärldsspelare men sentingen är inte någon nej va. Men alltså det går stövnar TB6 som är skapat här ja? Och tar Eisen skapat som är kör dubbelmål som går eller skor dubbel som går i förra där ja. Så det lugnar Lucien här med ända annars halt jag så hela tiden så det är ganska i mina läge. Och I'm not så att ja, tog in affären och I'm not väl lagt det rätt. Här inkast till B6 och Maynard Olsen styr den vid brinkarna till nästa man och så var det Lukas Felter. Lukas är division B6 Fryspark till B6 när kan vi ska så kvar i hållen. Ja, och vi vet alltså det var faktiskt B6 har varit vandra mycket så att nu får det ena lyckas med affären till halvlagspa. Ja. Och heter vi nog då sista här och i förra halvlek. Ett frispark till B6 Alex Mellegård för bollen. Han skjuter bättre mål men Oma för är. Målspark till Kvarvi. Här kommer det ganska. Ja. Jag såg det kunde jag finns bara på sjön men han rönt så att här men. Ja, jag tycker vi har helt chans att det ganska inlägg och det kan ganska mer vi innar så sån liksom som dyka i större mål men det kan bara lite tycker inte shit på mål här och för akkurat tycker inte. Ja, så var hållliker här i Gondadelle och här är alltså 2-1 till P36 kan vi läsa 8 och i 47 minuter och det var ett skott från Jons Bjartalös som både Storslak fick akkurat tonna under och till han snutte P6 mannen så var 1-0 till KV och efter hans taktisk KV sidan också väl att det någon men så tog det en vänt och i halva timmen var färden ta fick P6 vet att Hotnarspark som han själv leje väl in fyra Lukas och här står så vi handlar stånk Ottmar Ferry och nickar han väl in fyra mål och här var Benjamin Heinsen knapper och närmast flukta igen i nätet. Och ta Jack bara 1 minuter så kom ett mål rätt och det var att P6 det en lång sändning fram till Maynard som också åtarna över mitten två motläggare fick till bollen ner och rände sig en gångskott som snutte den kvar i mannen och så gärna häver P6 ut sidan ja det någon må säga. Och bara grund att senaste kvarter i här P6 du häver omanna så kunde vi kanske se att det är och tror vi alla vill like att stå där. Ja, så man omtycker alltså imon till Terstöver som annars är värd, ja. Kanske inte deadligt ut jag vet någon och kanske inte så illa nekva goda stöver men B6 det är ju väl med en part av de goda stöven som var värd, ja. Så att det är alltid att jag kan säga. Det är inte väl några månader linje som så men i alltid B6 har varit mer dagrutnar i Kai Brostein än omvänt och fler själva ändan fler öliga goda stöv. Det saktans kunde vi inte måla till. Så att det är alltid att B6 har varit tagrammar efter att söka Kai-mål, ja. Men jag tycker vi är nu bröjtes ju alltid mot att det börjar så väldigt lätt.
och kan ju för leva vi en ska man säga två att det här må lägga månader mer fyra ja och så spårning kvart och hur det gör det så det tycker jag att det för att komma mer ska man säga stöv och lov och där så är det 45 minuter så Ja. Så vi gleder oss til 17 halvleik. 3 mål fikk vi til 4 halvleik og i løten godt spill. Men kanskje blir det større intensitet i 17 halvleik. ja, annars kan jag nämna nu fick jag lax Horngarna 8 här men det var så inte bara mycket skilt men nu är simpelt bara färna en portal och jag några rövel här från sådär portalen som ständer för det. Men här är alltså inte till 0-0 mellan Vucink och Horngarna och Semskala 0-0. Så det var det som blir 6. På gång som Atlas så är det också så vi får ha en utomstående fram efter som för att ringa ut där. Ja, det är sånt farligt. Ja. För Per kan SMS eller Ja, men här är alltså 2-1 till B630 här. Halvleikar vi får att bygga en tonläggur kring vart någon och vi rätter med en löte.
Ja, tack för det. Här är de spelarna kommer av Vattnatter och är klara att attacka dysten uppåter. Här är 2-1 till 36 mot KUI. Ja, Johannes Kvatt. Spännande. Ja. Och Kvatt, vad tar du för hända? Nej, nu halt jag att akkurat jag vet att jag finner lyckas med uttömt och inte skuffande vimmerskar mot förra lag så kom Louis vid Disney och så som notnar av förra lag här på 60 hela som takt pinnen och eller gåvast över så vi vana att det framhållande vart han väg och kanske inte mer från KUI och alla sparsten. Ja, här ser det ut att vara samma som spelare där som är förra laget. Hade inte några bröjningar och så ja. Så är Distren blåster igång och till KUI som nu från då är Sunnar och helterna köver bollen upp och har sett spel igång. Och bollen är så ända upp i 36 Brosteinon och Malmö Nevran Tryggve Askam. Ja, därför jag kan spela att det kan vill ju ha att Tix ska sparka längt utan det var flott folk framåt för att få spalt ut så vill det lyckas mer till en del duellspel som man ropar på fotbollsspel det ska länge boll komma och så gänga kajer ut för att här är fullt så stärkt som på 16 akkurat då tog jag där. På 60 var det sända så bollen i bra KUI halvorna och domaren heldur inte att Kaimar Scheik ska ha några frispark här. Och spel helt fram. 16 räna vinna bollen åter till mot Lukas Chalamon men Kajan har vann. Och bollen ändrar så att Alex Mellegård köper 60 du visste så men han räcker inte bollen väl så han får helt upp attack på 60 000 så det blir inkast till KUI. Och det tar lång tid igen. Hörder Askam sänder bollen i upp 60 vid halvorna. Och så kommer han iveratter av KUI halvorna så är det Tyre som vinner. Och så är det på 60 som kommer med den så ändrar han åter till KUI. Jakob Andreasen alltid för skomp och drar kanske gå lunch för inte frispark. 60 för stävin och för ju alla upp. Maynard Olsen startar i vänster så över bollen in i Brosteinon till KUI. Och här då Kaimar Scheik så jag Fletcher uppe. Ja, det måste vara så vill slut. Han kommer en gå stöd han går en chans. Ja. Ja, och att lansa happy för han att vara längst över här. Ja, vi hade jag också i akkurat då och sjuka sig för himmelakt om så ser man att det är från ja, grejt. Ja. Så är det Ole Paulsen vänster med KUI räcker inte på bollen center han så ivrar hinna halvorna. Och här är det Ronny Möller Iversen som för fram till vänster med igen räcker in i Brosteinon skjuter mot Malmön och Amalmannen och han häver han. Första utsökningen så KUI här satt med hålla igen. Ja, så vill han toucha lägga som till sin högra till högra ben och skott och det är Ölandsborgs och Sean fick han bentan Lucas vi är inte av innar så i högra ben i motsatta håll men det kräver och fälla ner upp. Ja, Kajan den åter och till åter Ronny Möller Iversen på till Brostheim så glöjer han får pricka bollen vi är Samir eller Semir vi är till Dorslack men 60 varven kommer med så färd här fotlar för Iverhin halvorna och här Maynard Olsen är så fälter. Nu måste domaren väl färre i lomman ett korsen. Ja, men öle går stöva som jag och täcker gola här fyra. Jag fänkar han inte att du för till manna shot upp vi bolt i isen. Ja. Så det är han färraste han förklarar så att fänkar så tar han bara men inte är två KUI som är på ett åtta för. Men Atlantas där spelade liksom trick där hellre frispark här att det kom på plats och så tar jag det härifrån och att det kostar så golskort och frivilligt. Frispark till B36 när mästare in i KUI halvene och i vänster så igen. Lukas Islevic som ska täcka det. Sänder bollen helt fram med Brosteinon och här kommer Maynard ut Malmön och Hevran. Tvåiter han så till Ronny Möller Iversen som åter är till strax här vänster med. Men inte kommer fram av mina än så stäcker han av. Lägger bollen från sig till Deni Pavlovic. Och så kommer på 60 varner emot det och får han bollen. Andreas Hevran vänster med en lång sändning till Maynard åter som stryker fram vi. Maynard kommer ut Malmön och sätter foten insyn under bollen. Räcker han väl. Bollen ändrar ju Ronny här Amine center han så i Brom. Och så är det spårning kvar färran och här är så Alex Mellegård kommer fram och han fär foten under bollen och bollen är så blir ut och inkastar det till B36. Så det är en kajer som har haft han Arna för det här. Det kom bollen kommer under den blåan arren. Inkast till 36 när millinjerna. Där tar Alex till Lukas och åter till Alex och så Ivra KUI halvorna och så är bollen vid ute och till inkast till KUI.
Och inkastet kommer här. Till Boris Storslak, Kai Malskytten, som snärar sig. Han ska sända bollen långt fram, men räkar inte bollen så väl. Och han är ute, och inkast är åter till P36. Vänster mejen efter Alex Mellengård. Och han tvärde bollen fram efter vid sylinne. Här är det Lukas Sislevic. Vi har haft något med tvär Kai-läggare. Där spelar öl 8 och så in i och tända så att vi en inkast, och nu är det ja, öla trångt. Öla trubbel att spela ska man se fram vid, alltså näck på 6 så eller näck har så näck på 6 reisen här. Det är spårning man får bollen ganska attriva kanske till man och får chip suget va. Tackar som man vill ena så ska man trösta jag, men ofta är det fint att tungna mitt munnen och så spelar Lukas med sin rätter av och så skiftar så. Näck på 6 här så är färdig himmen av kan man gå ut. Det är just det. Det är nog så lågust. Ja. Nå, så är det på 6 reatter som Reiner, Meinert Olsen, vi nekvar fer, vinstermen, reker vid bolten, tvær at han og noen, er det noen down noen, om man får bolten av noen i halvdelt til hørter, så ble innkast, B6 det gjør innkast også framalig av Kai halvene, under B6 det hos noen. Og det var Benjamin som kommer iver om at takke det her innkastet. Det var man som mærket til at B6 det skulle flytta sin drafaltje helt fram i brostegjen. Ja, så Bjarne myr för Ottmar vill rätt i Fernando Kvold. Ottmar var väldigt aktiv ska man säga framåt efter då. Att bäj spel och socialt SV Depolstönar som var. Här kommer det till inkastet ja. Benjamin Kajan skallan ut och brostar bollen ändrar ja Magnus Holm Jakobsen. Så ända bollen in i brostar här om Reppi att Bjarne Pedersen som inte nej han har Kaimar Scheiker att ja. Fotar Hotlandspark, men här är det väl Potson är i värst vi här och för inte rakt bollen ordentligt så han ändrar lyga över målet att jag saker och men det får så uppjagat att Hotlandspark. Jag hotna till B36. Och till Lukas Sislevic som är blivit bärsködlotter nu från deldags. Som förra skjuta. Och det kommer här. Väl in 4 och det blir skall upp i loft och han är 18 för målen nu. Man sparkar kvar. Vi hade Bjarne Pedersen så rann mot bollen och skulle gå som lunchan att de slättarna Tromsö. Och så rör man få man ganska läsa vid attarstång. Så det röna och ett kan röna Lukas man snittan i modermål och att det är för när. Men så jag som section röna vi går seriöst för när lägga fram alla och lägga trista kost så tar heller inte ordentligt få ska man köra spaltan fram. Ja, så är frispark till B36. Och dömt mot Lukas. Han är sin arker om det att han var fält eller akkurat annat. Ja, vi stäcker över här ordentligt, men han har så finns ju frispark. Ja, 6,5 minuter färden här i sätten håller inte hänt så gärna i förra håller inte alltså framvis 2-1 till B36 här till Lukas Sislevic för frispark. Väl in 4 målman kommer ut. Meinar Teveran nyre knöjne och så häver han i Fönnichen. Tvåde så bollen från sig till Deni Pavlovic, Jakob Andreasen, Ole Paulsen, 16 lägger trustan. Och det var där i uppspelen men en här var Kajan bollen, Deni Pavlovic. Center han så iverom till Jans Karlsson som är på 16 kommer mittlen för att bollen. Meinert Olsen vi fotlar för vänster main. Reker helt in i brostan med bollen. Blå via Reka helt fram i kök. Och så är mål till B36. Och i halvtid att det var Kaimar Scheik som sätter han i nätet in i själva måltegn man är fantastiskt jakt bra från Meinert Olsen. Ja, Meinar äger detta mål vi rop och stopp och öjla gott av någon gott sträck kan färas där och 4-6 och sak för när det är helt fantastiskt och man står ju på efter som han kan ska leverera för löjdet. Så jag det här Meinar han häver spiten här för jökna för helt man backlinjen här och så jag sak ränner sig pura blänkan in i mittfältet och han är inte längst där. Nej, han rattar för bollen nog där i Elringe. Men alltså hade mal äger Meinar vi ropar stopp här och köra fel och brukar färna köra här. Men det att det i varje spel någon så jag in här är några klackning som är nu va. Ja. Och så är det också som han den lyckas med Rick som man blir se och eller att vi och ser han inte och samstarve kommunikationen är ganska inte nöktant här men Sean Meinar kommer och Karl-lägaren vill kanske öjla näck eller hitta näck att bollen och kanske glömma han vandrar med spelaren här som för någon är sak och så är M6 reisen kommer här inne för att träcka en Karl ganska väcka reisen ja. Så att ja att
att vi en mål här och väntar på en lilla löd och nu är ska vi Lassland vi eller nu Lassland 2 mål så 6 eller 4-6 och det är ja, det var en vän som vill den där. Ja. Så är spårningen alltså kvar här var Kajer nägar i shotten alltså helt just om öle för tre att täpa sist mot det ganska. Jag kan umynda mig att det är som Jakob Elter kanske som var öle S under tar han kom in och i dysten och i serva till dömes. Kan vi rätt på nu vet ja och så väl in och så vill det bruksla för frispark till på 6:30 tar jag alla renn in mot målen. Vi kommer tacka tars mer av bunchen tacka vid Hemali först. Rowie Hansi Eka Malmö 6:30 hinner Hannes Agnarsson, Roald Jakobsen, han sitter på bunchen så det är ju verkligen så. Samuel Jakob Johannesson, Hugen Samuelsen och Ragnar Samuelsen och Chakau är det Christian Johansson, Marco Dusak, Jalkrum Elter, Jon Johansen, Oliver Niklasen, Steinbjörn Olsen, han skorade så senast och Johan Våg Högnusen. Ja, alltså Jalkrum vill utifrån runt och vi är upplagt och Steinbjörn Champion in och kom in i Örn det nice nu och have chansen av att skora så fantastiskt det och en fredag. Men det är så det hooks mer om Klaxing kan klara att få flott spel ska man långt fram av och lägga större trust på B6 lite att det framvis B6 som är associera till mer agrutner och lite rymla framla vatten och lägga trust. Ja, och så ränner det på att alla vill här på till Kläskar center stä, men på 6 var när spelar bollen åter till Malmannen och han sänder den så högt upp i loft och Amanamina. Och Jakob Andreasen kör i första bollen så är det Magnus Holm Jakobsen på 6:30 Ottmar Ferre så lite av bollen Ivra Kai halvorna och här ända bollen utanför inkast till på 6:30 Benjamin Heinsen ska kasta. Och tar för han att börja klara vi. Här kommer det fram efter och här är Jakob Andreasen kör i den första bollen ändar med inne. Bjarne Petersen först och så är det Ronny Möller Iversen släpper fram vi Andreas Eriksson prickar bollen långt fram Jans Bjärtalöj i färden här Westermain med här resten Ottmar Ferrön och i halvtid han fär lagt bollen åter till Malmannen och hon ettnasta sända bollen väl från sig för fötterna av Benjamin Heinsen stått åter till Magnus Holm Jakobsen och så är det Lukas Sislevic han fär fram vi det första och det nästa och det tredje och att den gamla Lukas vi känner åter här och så gärna fram till Kaimar Saik men här är Kai Bergans med Tamar Alda stövnen halta öle fast kvar gör den. Jag vet inte vad domaren säger. Ja, kvar 8. Ja, kvar helt fast där här alltså. Ja. Det har kört nog upp 60 var till frispark till Kawi. Ja. Ja, här fann en 12 minuter och i sättna halvlek och på 6:38 tror jag mot Kawi. Vi alla på det kanske snägt sagt men det regnar kommer alla upp jo nu är det vi är här. Ronny Möller Iversen blev via räcka vid bollen och kommer framåt Brostein och stänger väl in om här. Så är det Dorslag. Nej, det var ju så inne. Bästa utsaken jag kvar i länge så. Men vi har sett att det är för som för en Ronny här i det kommer från alltså vi här ja, Mr. Ja, Mr. Han har att skål på en väg när vi sätter han ska på tvärs av vattnet och lägga bollen som in och helt han blir akkurat förstått Alex här och det är så näka spöks men vet inte det var spöskar i målet som 60 det skårar kanske. Nej, det kan det samma ja. Men det är ganska lite syndrom och så det är spårning om att finna de rätta marginalerna och det på 60 och Kajan inte här för. Men Atlas där följer att det nu inte blev intensiteten nu så ser skruvar jag vet upp så att det är som regel gott tegen på att underhållet är okej. Så just på 6 öliga gramra väljer att välja framaliga av att så jag vinstra backen helt in på 6 skolan här framaliga vattnet och lägga trusta. Och så just där guys inte så Malspark kommer här så jag där på 6 lite framaliga vi så 1 2 3 4 i minuten här och det vill säga att här vill jag snä ha att det ska sparka långt och så tar det liksom härifrån. Men det viskar så det viskar inte så stor kan man säga upp 60 mil som Maxen och Erlander och Sysselvich så skulle man tro att KR vill det eller ta mer på att här så premisset det är rymna stor eller större där då kanske Jakob Särliga. Här är frispark till KR i New Mikrinch någon på 60 mejen till Tijem. Denny Pavlovic till Ronny Möller Iversen så var Jans Bjartal i färd men bollen kommer inte fram och så är det på 60 varner. Här var bollen Meinard Olsen han blev näka ensamadler och Kajarner får fästa bollen och så en länke atterledging från Hörter Aska men Eva han sparkar han så öjligt hårt från sig att och Meinard är onka livan chans att få fästa bollen så han gör på 60 i hotna. Ja, det heter ju en öjligare Ring Alving då han är inte under säljon trust ja det är bara en innan så i flatt det gör att det där och så kommer en sträckt risk nästan.
Men jag vet inte om det kan vara teacher på att du blir så om man allvarlig Så helt allvarligt. Ja, akkurat. Det är kanske också som sinner och tankar som börjar komma med. Kanske glömt han sa sig som han ju spelat på 64 kanske glömt jag för vet han skulle skjuta. Att hade det Scholzson var så jag slöka Allens fel utan tror jag. Alex Mellegård vi har någon spark. Här kommer det. Det ligger närmare mål och bollen vill skalla ut från. Gott har någon spark. 16 får bollen in till Brostein och så upp i loft och i normaltimern här i Meinhardt och Hebran. Sender bollen i spel, Gipper han längt ut av Ötlen. Och Kajarner har inkast nu och håller på 60 vid halvan högre med igen. Det är så teachern. Johannes Bjärstalöj. Nej, han tog Jakob Andreasen. Och Semir här inne här. Ja, så är det Pavlovic till Semir. Och Kajarner har flest alla spelarna här och på 60 vid halvan. Här är det Johannes. Ut efter till Semir och så var det Johannes Karlsson Danielsen. Det blev inkast till KUI och det är så teacher Johannes till Johannes Bjärstalöj till Karlsson och Waltern är om han vill ute han är inte ute Johannes Bjärstalöj halvtid lägger botten helt att till målmannen så ett längt utspark för honom Iver på 6:30 vid halvan. Och botten detta ner in i mina och till sin staccato kan vi ta fair nu och sen till vildar i mitten och nu är det så går syr KU som bygger upp att ja, akkurat här färre här i sättna halvlek och här är alltså tror jag till på 6:30 mot KU och vi vet inte hur gröna om normalt men nu har vi bara tagit konsekvenserna av för det är nu men nej här är inte mal kom ju in det nu är det för den portalen ner och vi snacka bullshit jammer så där. Inte mycket. Det var bara openless outside här. Ja, det måste vara. Det heter inte. Ja, så ska en skifting föra fram och en 15 och en 18. Det var hoen eller vad? Är det på 60 skifter eller vad? Ja. Ja. Kvart är logiskt att göra också det är några jag säger 15 och 18 till jo 15 till Hojen Samuelsen. Ja. Och 18 till Benjamin Hansen. Ja. Så då akkurat i strömmen ner skårar man. Ja. Och på nu kvart så Hojen har ju spalt in i centrala Mivadlon samma vi Magnus. Ja, spaltet här är ju samman och gott. Jo, akkurat och är det vi så men för Hojen så ska ankar ut i höger så jag vet. Ja, nej, det ser ut att det är Hojen som för ut i höger så ja. Och kanske det är på att spela kanske inte så bra där här var en tvåmans Lashley och kanske Benjamin huxar vi kanske mer än som kanske renner neck fram vi alltså det brukar bredden av ett någon och kanske nu huxar man om man kanske gör det kanske sen mer stabilare jag vet inte ordentligt. Nu känner jag det ju så förfärligt väl. Då ser ni ja mig vad det här. Mitt här och det är alltid en lust vi alla så emot till han Max så gott det var så att det är sånt ungefär men och så skulle ha sin drag ska man se. Kredita. Och så tycker jag löser ska man se så uppgåva. Ja, en släcker halvtimme efter Ausner Dysnon och på 60 då vann jag en Höckliga Lashle och 8 tror jag ett. Annars var det KU som fick första mål i det. Och bollen är kommen ner rätt här och han är på 60 vid halvan. Kaimar Saik lägger han ut till Andreas Eriksen. Och så rör han pricka bollen fram till ända ner Nuchamannen, Hojen Samuelsen, men Kajarner är Denny Pavlovic för fästra bollen där till målmannen. Han kör bollen i spel åter med 60 rör vinner åter. Bollen ändar åter tja Meinhardt i Malmö som är kommen och sänder ut ur Brostein efter bollen. Två transfer fra sig till Ola Paulsen. Och så är han in efter till Jakob Andreasen, snärar sig då. Sänder han så snärar han ut efter Ibrom. Ja. Sin lång sändning på 16 Monte finns han åter och ta orrekväg som mycket med bollen för det här. Den huxje Hojen som inne han ligger kanske som den åttar mippan lägarna och vi vet en budget survey som vi såg för några veckor sedan ja. Kolossala fast claim alltså vi ser sen hur något det samma jag så är jag får in i kökenbrott spelar. Jag känner inte nog väl till vita man helt där kom dansa men Tedje Jakob köp 6 vänner köp 6 så fältigt och då ser han in här. Ja, och här är så bollen kommen i rätt Kajarner och på 16 där och har något att gå om bollen och till att det här öjlarna kvalk igen och stått en område så tar vi inte stora.
Ja, det är löjligt att man röjner kanske att flytta öka. Ja. Ja, alltså jag tycker för 6 det kan ju bara så där gott för 6 där spelat då det lätta ska man säga att fänga där då och så finns det 6 vi tar ju så att samma nu måste det klara sig spals ut ur som trångan där men så vi vinner där så fryspark. Och tog en arbete för timad ja. Ja, och skottkort till hört Askram ja. Ja. Ja, då är det så förfällt den folk i en liten nummer här då. Ja. Helt extra. Fryspark till B6 var bänt. Ja, det är nästan bänt nedan för det hör chatten här uppe i B6. Ja. Är som spelaren på sidan. Ja, men också jag ser små stationary spel och allt det där. Alltså det är alltid gångt för B6 ja och det här var bollarna halva Jamalselin och så då vet. Och en god stöva kan spela sportsrörelsen att net inlägg nu för att komma in nu i Sarsborgfältet så. Fryspark för att komma nu. Alltid Alex sänder bollen in i bröstan och men kan gärna få han. Och tar så skulle sända någon av mina så är det tar Blaic och Nekver här på 16 vinner till åter. Lukas Evran. Och stänger han fram efter till Kaimar Shaik. Så är det kommer här sen Erlend och Magnus som han ska. Ja. Och man har mina till Ottmar lite så vänster med nej han kommer lite fram alla och för och täv och tävlar inkast. Men det är aldrig att karlarna har inte ordentligt klara att bestämma vad ska gänga för sig. Det har inte klara lagt att avvist och avhållande trust och på 60 värden. Det har varit onkel små glottar och säljs nu över som i vänster så är vi nu hatta lite syndrom men till längst ja. Ja, och han räknar nog snägt på tvärsajs. Han får inte bara fram vänster med. Han är nog högre på. Ja, det är så räknar på tvärs så kommer man tillskott. Det står ju han spalt inom att veta. Och jag är nörd för men det är akkurat som det är för lite som klassikerna är kommer vi igen. Det ger inte det ska på 60 där i överhuvud alltså jag till. Nej, och här sätter han lägger det var hästen här möjligheten så Boris Dorslak han skjut rakt så in det där. Ja, och det är inte en stor, vi snackar som en stor Malmö, men vi kan ska sammanlökna det Lutz vi tant som 60 dagar som minor scorar på. Alltså tar på att det var sånt spukst och så vet han. Kanske var det en tasbuskar då ett med om. Så där kvar som ränner och till nettbussen Ronny Muller över sen vänster med och men bollen blir tacklad ut av vattnet och hållt domaren säger att det är Ronny som själv la bollen vär och han har fått en Arna för det här. Så inkast på 60 det. Och han teker Andreas Eriksen. Och framåt till Hojen. Hatt under bollen är utanför det. Inkast till KUI. Nu kommer utskjutning du etterlös som. Ja, Jalkrum Elter in och utför målskytten Boris Dorslak. Ja, alltså det har lagt upp i Sarvaj tar ett spalt mot Nolsjö Väster. Ja, han blev faktiskt dags med. Ja. Så jag maler ju ner ström någon att det är inte till vildare men ett annat sted så är den ut att ha gott kontroll att han ger han står ju bara bollen in. Ja, så ja, alltså ta blev han var inte långt inne men han blev faktiskt matchvinnare och dagsspelare. Ja, han blev totalt avgörande för Klaxvik att ända en helt tid. Och det var där bruk för nu till att jag hade att Klaxvik kan ha varit en skutja sig själv i mån till Eradist som jag har sett där. Det är inte något som helst inte samband med något flå och virkar lite sånt där. Jag vet inte om det är harst att säga viljalöst man vill så det alltid men den känslan sitter vi att det är mamma vill leda mig ja. Får Charlie förlust till kraften i det så det. Inte ordentligt men är också bara akkurat en god stöva ett mål det lätt att kan säkert det gör öliga gott för det. På 60 var det vakna och 18 mål kan man säga. Ja, då jag alltid att som nämnde Jan att jag har inte haft 6 i löten är så öliga åttafotlet att det föllas inte höttar till nu i gosse. Ja, alltså här är tror ju minuter farner till sig att ni håller håll igen och center IVT kanske. Och här är tror jag till på 36 mot KUI. Ja, samband portalen och så är inte mal kommer hindras nu alltså Wojciech Soringan där. Ja. Epstemer skala. Och så är det Jalkrum Elter som släpper till strax av Mr. Avancho. Han får in i bröstan så man lägger väl in i måltagen och på 60 där ner Bjarga i stöven här i första syftet. Bollen kommer in natter
Och här är nog bättre för den Ja, men vi sitter bara vägen nu kommer center av power och göra. Till röknen och är så av att bollen så kommer in att så är det nog inte något att komma ut om ska man säga linje 60 där. Ja, här får han spela in liksom att de här och Runa går stöva och klackningar är det och padlar fram om här. Jag bollen lite framför så jag vet isen väl från älta där Iversen här som står långt ute i Brostheim här och är bollen här att så fick han en gå skott möjlighet här. Men kanske var det här som skulle till att Karlsson kan komma tror jag för Jalgrum innan väl. Utspel från på 60 domaren Kajan får bollen åter. Jalgrum efter vänster med en för inkast. Och till teker Ole Paulsen 5 meter in i på 60 vid halvorna. Han tar bollen fram efter. Här kommer Andreas Eriksson i mitten. Bollen ändrar till Maynard Olsen av mina, men han missar han till en Kaj-läggaren till Ole Paulsen som är vänster med en. Och lägger han till Denny Pavlovic. Och Maynard för han så igen i Malnon. 60-åringen färra fram vid flera mannen. Och Kajan jag tar lägga att trusta som teker Lucas. Och räck var där uppspel någon. Upp 60-åringen vinner så bollen åter nu. Men Kajan har inte fått från Jalgrum efter till Ola Paulsen. Räcker från Amina Vino. Så ska han spela bollen till Jalgrum men sänder inte no bein och Andreas Eriksson vinner sig fram om och för fått något bollen och han för ut inkast till P6 KUT så TJ men P6 var en trösta där framvis. Geva dem inte nöjer att bygga upp och ägnar i halva. Inkast till KU Ola Paulsen skimast aträtter och framåter. Här kommer inkastet till till Pottle Kletskar och det var ett nytt inkast till KU nu är 5 meter in i AP6 i halvan. Och Jalgrum tar inkastet väl fram till Ronny Möller Iversen av Önston. Han snärrar om sig själv, räcker vid bollen och så tacklar Andreas Eriksson gott väl spel och så ska Lukas få bollen ut i söjnen men han missar han ut här så det var ett nytt inkast till KU. Och det är så färdigt. Lukas lägger sig ner, tacklar och så lägger KU jag trust och tar för att stäva bollen på 16 så var det åter vid en öron trusten, nu trusten. Nu är det Jalgrum som häver han till Ronny. Bojaren till Hurt. Denny Pavlovic är han till Ronny. Och så är det Hurter. Startar Nakamitt och KU håller nu bollen och lägger han ett gör högre med igen. Här är det Jan Skalsö. Danielsen ska sända han framåt till Jons Bjartalöj. Men här är det B6 backaren som stänger sig upp och fätra bollen. Kajan söker atatter, högre med in, spelar sig väl fram efter Brostheim men så är det varje jobb 6 vi är för fätra bollen. Bollen blir sänd ut av bollen inkast till KU. Ja men alltså näckmarna KU nu, alltså det är inte så farligt men där har lyckats som större mån visst vilja till att få förska spela långt fram av bollen och här var väl ja, näck grammar det var framan undan. Och det är så att han utskiftar men det är så kanske inte vi utskiftning själva göra men kanske mer det man tror på att nu kommer en rundspelare in och nu prövar vi det. Ja. Ja, tar lägga mera 4 nu och här var finns ju ett inkast där kunde vi hoppa men jag alltid han får utom hinner med en slags stundsna som betyder att det blir inkast. Och domaren över och kastar en annan bolt och vi kommer bolt ut av bollen så jag sätter det inkastet kan tagas det tar så tid nu Semir ut till Jan Skalsö alltid ska sända den 4 på 60 där kommer i mitten och bollen stöcker ut till inkast av John. Nytt inkast till KUI. Helt uppe vi har något flatch under Habihus någon och inkast till TJ på 60 där Kajan strös in i Brostheim och bollen och så skjuter där. Ett fint skott och det var Ronny Möller Iversen alltid. Och så är det spänning och att det är 3-2. Ja, men han får inte mål och nu så att han hinner så höger så är han träffar in och skjuter vi vänstra på den här funtskott placerar han flatt mål så att han där fint mål till Ronny och ta väl Lucas man lydes in i luften att klassiker har teachers är right nu och har visst en bättre vilja i målens manglar så att det inkast nummer 2 inkast ut ur bollen lagt du från här och så träffar han in här och tar skotten helt. Ja, det gott mål. Ja. Så kom spänning och att det är. Är det störst kvarter efter av dess någon. På 36-8, stövan är 3-2. Men det vill säga, nu har KU i Sverige åter och nu är det Lucas som fotar och ger. Ja, målet nu är så när så här kommer få en kombination där så spänner Lucas som temrar bollen om och så knallar han till och mål. 36 ska skifta mera folk. I halde det Kaimar Scheik som för ut. Han som skorar ett 3 mål i P36.
Och jag vet inte riktigt, det Hannes som kommer in? Hannes Agnarsson. Och därför är passar nog så väl nu i mot Lakai ska lägga större trust då. Så jag måste mena för Jökner då som sagt för den in där pura laser. Tack på alla shota nu. Men det som också vi nu kommer en öle shoulder med över där och har inte hoa att Kai ska lägga mer fyra i allos pass någon. Så är det vara mer plats så hon att ska man säga är den nu. Ja, så får vi ett mer spännande gå att nu att sista kvarteret det är ett störst kvarter efter 15 minuter och en halver. Ja, vanligare lagt då så är det som blir lagt att rätt ganska. Och nu halt vi att ta för räkna center men det ger inte mån så att han så spelar också och så där Lukas Islevic för bollen visar in i Brostein är det Bruksla. Jo, jag det ger nog en lite fruspark då han rör komma från där fram vi väljer lägga en cha Kajer. Ja, fruspark till KU utanför KU Brostein. Meinhard Johansson ska skjuta. Och här kommer det. Längt fram i hinna halvorna. Bjarne Pedersen kör på 6:30 vi hade under bollen. Och så där Andreas Eriksen. Och här är det Denny Pavlovic och KU och så är det Olle Paulsen och så är det Pat Fletske när Jakob Elter. Så är det på 6:30 Werner. Åter trångt öke här vid Neckon spelaren om bollen. Kajan rönna och kommer för att stäva bollen och så har de målagan efter. Och Jalkrum är färdig strax och bollen vill stunga fram till Jalkrum Elter. Men så är Rengstöva. Så är Bruksla för en kvarjon här, ja. Ja, här så annars gott ut så vi uppmärksamma i fotboll för här och för Skyra bollen och så pura läs manglar in i mittfältet men jag hade Jalkrum är färd in om jackas och stövn här så det är en Rengstöva. Men Luisen Myra att vara till Geistra Kajan allt, ja. Ja, jo. Geist. Ja, ja. Här är hål, Maro. Hål det är så hon då. Här är det. Ja, ja. Hoa går, ja. Jo, men alltså, må man nog säga att Jalkrum Elter har gjort mål. Ja, själv man kanske inte ver i ötten akkurat som ver, men Ankers vägna, ja, det bröttes eller löjdes inte på tammaten. Att söka till härifrån Gosser, att Gosser nu gör på en annan mat nu Jalkrum kom och så akkurat som att det finka som mer power i atterparsen här. Och nu vinner där några närdes där här Lucas som lägger mer fyra närdes någon och ja. Tar mer L2 nu än där har vi det. Och tog vi det kanske också spännande att söka nu. Det som efter av dist någon. Så 14 minuter. 3-2 till 36. Och så är det KU åter. Jalkrum Elter. Så sänder han på till Kletskar och stänger högre med. Och han ska alltså spela vidare till Jalkrum åter. Här lägger på 60 i mitten och tar man äntligen att tackla och bollen stöcker ut till inkast och på 60 vi har inkast. Och som Michel Jelen så är det bara här målet kommer det. Ja. Går ser fyrfest går ser. Det vill så säga att här är NSOI och Soringar och Vikingar och Soringar var det. Och NSOI spelar ut Argent till 4,6. Och så var det en bestämmerskala. Ja. Här är inkast till frispark till KU och det är att räcka millinjerna helt ute i högre söja. Det är KU som ska ha frispark. Johannes Bjartalöj teker det. Och så blir det Bruksla. Och här kommer frisparken. Det kommer högt fram i Brostein till 36. Och här får han ekvar upp och tar en Kajer första av bollen. Så är det Andreas Eriksen för fått något bollen och han får ut. Till inkast till KU. KU tröster nu. Inkast och halvare på 6 vid halvan vänster med en Olle Paulsen tar inkast under Västra Skule. Och han Ivas center så tvådrar bollen fram i hatten på 16 den första av bollen så det Ronny Møller Iversen KU som är en av de essentiella spelarna i KU alltid. Så färrar där Iverom höger med. Här är det Jans Bjartalöj sänder så Jans Kalsö alltid stämmer men här är Ottmar Ferre. Och så vinner Kajerner annan bollen och så sätter han nytt trust av. Så kommer på 16 mittlatter. Och här blir bollen så lite fram av KU halvorna men här är det Hurter halt igen. Och så ska han sätta hojen samman sig för att stäva bollen och han blir fälter också igen och frispark av Michelin här i världen till KU och på 16 skulle ta till frispark och att men det kommer alla kors nu här att och är det så färdigt att det är så spännande här att Hurter hela fin nej det är kört. Är det Meinhard för inte att tvärs. Okej. Okej. Nu ser jag det här att är det så att han bara helt fram och spela jag vet inte ordentligt vad det är eller också som det blev sagt kan det sjön det sånt här. Men här frispark till på 60 igen en också går stöven på 8-4 eller stått 8-4 Brostein där kan mitt 4
utanför hämtar ner halvmannen. Och ja, här jag tror som Dora skjuta nu Roald utanför men han det är ju cross så en som Roald till att tycka det för sparka. Men här står så är det Meinhardt och Lukas. Ja. Och Alex kunde vi men han ständer i muren. Ja, nämligen. I halvt av Meinhardt som för att skjuta. Visst det inte snudd och han får fiskla bollen går ser. Han skjuter och man får den. Ja, så är det 20 minuter efter att ner till snön av vanliga lektöj. Och här är framvis 3-2 till P36 mot KUI. Målspark till KUI. Meinhardt sänder bollen om en mina. Och för han först här till Magnus Holm Jakobsen jobb 36. Och han spelar skilla gott och tar där rätt avgörande så i över. Och så en lång sändning framåt till Meinhardt och Meinhardt och man kommer in om målmannen. Men det gör han inte och han tätter kan man men i halvtid kan han ut hemma allt stövn och i häs sammanpressen här så här var inte. Nej, hade skulle vara pura läge. Ja. Men att det kunde höra på nu och klaxingar ganska långt fram vattnet och så är det sändning att rom och så ger längt signaler och rätt nog har skulle klaxingar av att det var väldigt spelare här menar för så hade ju han kommer i mitten och då var det menar kommer ut och men att annars det är samstarv ganska i Vernicha klaxing och kanske tror jag just det så lösen dramt att det är inte Kjellest över att komma och uttryck vi som det är två man som har en alla bara och Malmö mot att liksom bjärka skytte för det. Och så är frispark till KUI. Och till frispark här var där en är det var det 20 meter kanske in ja. Det 6:30 vid halvene. Ut i vänster så igen. Johan Spjartalöj kommer att skjuta. Neckfalk in i under Brostein på 6:30. Ja, vi nånt av honom. Han snärar bollen inte så högt till spel på 16 han skalla bollen ut från Brostein. Men bollen ändrar så John Jons Karlsson Danielsen ska lite in i Brostein på 6:30. Ett nice inte. Lucas Verstappen någon. Så han går sändning. Här står två klara. Men Jons Danielsen fick fätras när bollen Kajan renner svär åter bollen center ut vänster med till Jalkrim men han Nevleichen Verich han rattar och här sen nu och Jalkrim kör vilt av sig resten nu rör om att sändningarna är beinar och några inlier. Stövan bank fram under 6 var ju allbo. Hade några som klaxiga mål riskerar löt. Att det vis Ellen la center ska så långt eller vänster så. Ja, nu spelar där väl fram efter och till Semir för bollen in i Brostein och börjar och här Alex Mellegard för akra fotna. Men kan gärna vinna natter. Halda truste. Lägga bollen ut över höger min. Jan Spjartalöj och högra vanche. Räcker vi bollen upp. Gör det. Atlar in i Brostein och här två utan om man nu och till omtala att tar få bollen av nu. I halde den tar fingerbollen från honom och så är det på 6:30 som spelar bollen i hinvägen här för Hannes Aknarsson men målmannen Chakai kommer ut så han första bollen sänder han långt framåt och hinner halvorna. Och här är där uppe och strojas med bollen i halde att det var Erlend och Magnus som köpte 6:30 som fick fatt från honom. Men nu är det att KUI. Jalkrim Elter har med inne till Semir Hadzibulic. Och han spelar en återrätt till Hört Askam. Och Hört efter gör fram efter högre. Här är det åter Mr. Bakren jobb 36 som vinner sig fram Alex Mellegard. Inkast till KUI, inkast till Tiche. Jan Spjartalöj sänder bollen ut i bordet. Och så en god sändning för till Paul Fleskar. Han färgkör det hemma av bollen. Och han missar den ut här. Och i också tar till målspark till B36. Och så är det 20 minuter efter av vanliga lektor här i Gontadelle. Och här är framvis 3-2 till P36 mot KUI. Men det är KUI som tröst nu, Johannes. Det är inte men det är så P36 mållägare hinner vi in. Akkurat, och det är en gilta mållägare i annat. Det är löjligare att sända 2 P36. Det är pura läsare, men är inte värre en halva meter, ska man säga, skive. Men det är så en risiko att klack ska man täcka och självfälligt. Ja, och här är inkast till P36 vänster mejen. Och till Arakamina. Alex Mellegard ska ta det. Framåt till vid sidlinjen. Och för Ferran Kajan tidigt och så är det på 60 var ner. Domar Brukslar inte närmast men han går stickningar här från Hujen Samuelsen ut av västra vank. Och är det menar det är så ju Charlie Bolton kommer väl in 4 Kajan lägger sig ner här och får akkurat blockera och Aron Bolton kommer helt in för mål
Ja, ta konto onkel Berg sätta han ner här. Ja, men var det så hampliga läser ska man säga vi attars långt som Jökner var att de menar här och vi söker Hannes renner in här men det är så att här täcka klaxingen omrejne eller väl så det är väl tro på bollen halt i rum. Så här lyckas som fler där så. Men att och i mån på annan så finns. Men hatten spark till B36 och till Lukas Islovic med färn om han och i hatten här vid B60 så jag attackar det hatten sparken. Och här kommer det högt in 4. Och Malmar touchar sig efter bollen och loftar den. Tvådran så i spel. Kai för Atrialo. Ronny Miller Iversen. Och fotlar för ut i vänster sjöje. Så sitter han för ränner fram mot lagare. Iver och Mina i bollen och så in efter. Och så ränner han och lanchar vid bollen och på 60 ränner vid och nekvar om man och får ställa bollen och så för höjna samma sen ställa bollen och Iver om till Lukas Islovic. Han väntar sig då och vad så? Oj. Han snärar hantar vi och nu är kökt utan om man har fått och här var det möjligt att 60. Ja, men i halvtid vet jag först om att det halvtid Hannes som ränner i fotlar för att ska bara släppa han till så vinst ett finns i avstånd på väg. Ja, drar och lanchar också vägna Lukas. Och Kajarne får han sån och till Jalkrum efter ränner pryga bollen fram till Ronny Møller Iversen. Han häver så finns ju fasta bollen nu. Så sänder bollen in i Brostein på 60. Här kommer Ottmar Ferre. Sänder bollen ut till Brostein. Bollen ändrar till Ola Paulsen till Kaui. Sänder till Jalkrum efter. Fixt vi halnon till Ronny Møller Iversen. Och så in om att det här. Jalkrum är åter för ner till bollen och Andreas Eriksson ner chonon och Bayer detta och bollen för att ta och Malmören eller domaren pikar och dömer vad heter Manspark. Ja. Manspark på 60. Ja, men speciellt alltså Karin är Myra ska man ju agänga nu men kanske är en halvstor Malmöllen inte levererar till det utgående målet men är det inte mer power att han i modligt att ganska väl allt och stor om förra pasta av testerna men framvis manglar där den halvstor Malmöllen och nu då så 6 det ganska det sista dömen här att här är i Eisnes inte vanda mycket utan att kommer en halvstor chans att det ganska ska vi avgöra att tecknar och sjön alla spel. 4 minuter efter av Disnon och här är framvis 3-2 till B36 motor. KI Reiner attrafärg all upp men ta stäckar av mine tar han som räk bollen fram Lucas som mist luftna och rensar fast han. B16 har han inte fått bollen och spelar sattliga så innan mitten vill jag Lucas som inte. Jag vill få ta in en genka och här var Lucas gå hålla spela Eknar i halve. Ottmar Iverom till Bjartna. Och så lyfter han bollen högt diagonalt Iver Kai Holmana så är det en god sändning vi hade någon bojare till nästa man. Alltid det alla Smellegård som kom förbi. I starter av vänstra vänche och han Ivar sig center och ändå ner att jag kan se domaren nu kom rope i här upp 60 skulle någon. Ja. 6 minuter men här för att ut över läge som om han tacklar en Alex här förut. Han dömde alltså inkast till Kai. Men det är också akkurat stöden fram och undan. Sen när man outger shootar jag för bollen en 4 istället för att komma så här när det där och man inte färdig som ända all upp i ordentligt. Så var det en ny skifting. Nu är det Kai som skiftar ut och Ronny Møller Iversen alltid ska ut. Han annars blir rätt läs center. Och Jan Johannesen. Det var en helt ung med. Hej blå ja. Spel in. Ja, det är bara knappt 30 minuter eller går 2 efter vanliga lagtöj. Kai Reiner framvis och här som bollen väl in 4. Ottmar Ferre hade under bollen ut till Alex Mellegård. Vi lagt något trusch där 2 blær utan om man. Där 2 var där nere vi hade flatche och det är Hotman spark till Kai. Ja. Hotman spark till Kai. 3-2 är vid 36 och 8. Och här är det 2 minuter, går 2 minuter efter av vanliga lagtöj. Kai och finns ju Hotman spark. Johannes Bjartal ungefär om man och i Hotni här att ta det här. Det som är lockt in för det. Ottmar eller Lukas alltid står vid främsta stång. Sätter så ett bära hött under bollen och han får så ut och Brostein och så är det Jans Bjartal lite grann av Örensson i välen för det. Han ska låta bollen. Här var när vi. Och det var han det var Danny Pavlovic som nej. Där var det Ola Paulsen. Nej, var det inte med den på. Ja. Nej, var det Ola. Jag kan så det kommer att inlägg här, inskruva här och så är det brillorna på. Ja, det var. Nej, det är Ola Paulsen, ja. Och här var tatt vi här tyck vi öliga kviker då, men fick Ola hettarna synde långt ut till sina höger så heter vi tror att det var kanske att han står chansen. Ja, hade gått samma. Men så ska tyck vi han nu vill haft så öliga något görs då. Du menar kanske heller inte men alltså att vara klar att man ska vara klar och ta vara akkurat där. Ja, Magnus Holm Jakobsson ska ut och kör kommer in.
Ja, det är alltid som inte 6 man känner sig. Nej, det utan att slappna av kommer man. Nej, det Ragnar Samuelsen i vänster. Ja, därför är det går. Ta man från han tar sig Rovalter vill switch. Ja. Nej, det Samuel. Ja, hade han Ragnar Samuelsen. Ragnar Samuelsen, ja. Samma så det är väl alltså 6 meter, inte det? Jo. Visst onkel hoppar över reisen här, ja. Jo, kom då och gå så. Ja. Nå, här är bara en vi har sett av senaste minuten av vanliga lag då i här Gondadelle. Och på 36 ständer till att vinna och Jeva KOI sitt första tap i landskapen som Adalé. Där tappade i Stepakapen. Ja. Vi Soringon. Annars har vi också kvar i bättre delen. Och nu för fjärde domaren efter elektroniska skälten att varska kvar minuter eller kvartal om minuter tar lägga att rätt där man har 5 så nu för över runner och som är farner i hese stund. 4 minuter vill lagt att rätt. 4 minuter vill lagt att rätt. Och här är alltså på 36-8-3-2 mot KOI. KOI Malmören, Maynard Johansson, gippar bollen i spel. Högt upp i loft, iver upp 6-30 halvorna. Hugen Samuelsen, hötte under bollen. Och så missar KOI gärna bollen ut av vattnen, inkast till på 36 och tar Java Sargova stunder. Och det är Alex Mellegård som kommer att täcka inkastet. Och han tvärde bollen fram över sydlinjerna. Och här missar där bollen ut till inkast till KOI. Och det inkastet här var där i grund inte så goda stunder till att attacka som hästen hejer. Men nu är det så färre. Där får ett träet. Nu är det Ibrian på 60 halvan och halvare på 60 halvan. Och inkastet blir tigen. Danny Pavlovic kom fram vi. Räcker vid bollen, sätter Kausa brosthegen. Men här är M60 var Chono nice så ut till Ola Paulsen här vänster med. Han driver sin in efter, lägger bollen för fötterna och hörte. Han är inne i mikroinsten så lyfter han bollen fram med brosthegen, kör på 60 och här är Johan Spjärtalöj med bollen. Han får bollen i nacken närmast så han renner om han mot backlinjen. På 60 Warner expedierar bollen ut av Berge Brosthei och Vattlen till nytt inkast till KOI och här kommer bollen högt in i Brosthei åter. Bottläskar här med Harrison Bjarne Pedersen det är han som är högster. KOI vinner bollen utanför Brosthei. Sänt han ut i vänster sida till Jalgrim Elter. Så räker han vid bollen in mot Brosthei. Lyfter han väl in fyra helt in i målteien och på 60 och så kommer han skottrent och för sig domaren målspark till på 60. Ja, första ja. Så det är för ganska Marbury han det är ganska räkan skinnabein tar han ska skjuta åt det här. Så det kommer här och inleder att jag kommer lägga en feed här och så är det nästa boll helt upp man upp och vinner här och så detta han ut till häpan då och så skjuter han och färg kanske inte nervös mer att ta igen det samma och färg kanske skinnabein fick han en sträckta rist kroppen i så helt han underivledaren. Ja, här är det 2 minuter efter. Ja, vann Eka Tojene. 2 minuter farner och 2 efter. Ja, och Tammo 4 som lagt ur våra träd. Framvis 3-2 till bis 36. KOI över inkasta Mine, högsta mejen. Tauri Tiche, Jans Kalso Danielsen. Så da hørter halvtje. Sender bolten lengt iver av 60 halvna. Bjarne Pedersen. Og sender bolten om til Lukas Amine. Lukas hever bolten kjasser. Spelar så fra seg til Hugen Samuelsen. Og så en renneboll til... Nei, Malmören er kommet ut. Ja, vel, så Maynard ständigt fram allia, men allt för hör elvering till från Lukas till Hannes. Här ska man Lukas som man kan bara föla bollen inom, va? Föla inom eller bara akkurat nästan speglar inom så kan han ändå per en chans Maynard ständigt ska vi se 8 eller 6 över 6 meter normalt och tar fänger alla såna boll. Utspel från B6 normalt nu. 1 minut efter av Disnon. Och B6 var här var Amine. Och så lite av bollen framåt till hentan kvicka mannen kör på 60 du vet en av dem som hade Maynard ja. Men attreda Malmören kör KOI som läser spelet väl och kommer ut han ska ut. Så renner på 60 var åter och han tar kom och i köknen här Ragnar Samuelsen helt att backlinna men värjan kör KOI är här så renner där vi nutjon spelaren lägger trust men KOI har vunnit bollen. Renner flyttar spel ivra måste vi halvorna. Jalgrim Elter stått till Ola Paulsen men här kommer så en på 60 i mitten och
så ständer strøy om med bollen här med Valle och det är sen till vildare kvar vid affären. Nu är det bara att alla sista krafterna som vi har lagt där och heter Kajan Reina sända bollen och alla patter på Atletskar vid bollen och lägger han fram till Jalgrum Elter och så gör Ola Paulsen och så snärar han bollen in i Brostein och här är Simir Hezebolic på Atletskar och så på 60 långa bollen bort och så brukslejer domaren. Här är Liot och Gondadelle. B36 hever vunnet 3-2 av KUI. Og etter første tapet av Atalin og KUI og i Betre-deltene og i år. Og hvis vi tar det helt stått, så var det således at KUI leis i 8, og i 24 minutter og i 4 halvleitje, og det var både Storslag som størte en skåte fra Johan Spjartalo i nettet. Og da halve tømme var ferdig i 4 halvleitje, Jauna i B36, Benjamin Heinesen sette bolten i nettet etter at Ottmar hei nikket noen bolten etter at hatt han sparsk. Og han stått etter da han kom en sending fram etter til Meinard Olsen. Og han etneist i midtelen tvær KI-lagere at få temmerhalda bolten og sett han i nettet til 2-1 til B36. Og ja, og så var det B36 som lengt etter til at det kvarter som tar etter 4 halvleitje og en stor part av 17 halvleitje var vi i velotan. Og tar man etneist så at økjom leisene i 3 minutter var farner, det vil si at 8 minutter var farner i 17 halvleitje. Att det var Meinard Olsen som breder jøkkene Vistermein, leie vel en 4 til Kaimar Scheik som økte til 3-1. Men ta jeg så en størst kvarter var etter, ta svære jeg så KUI Loksens atter, og det var Ronny Møller Iversen som en av fineskåte fikk spenning og atter. Og så kunne vi så se at KUI kanskje være til vi Ivelotan og være til vant av mer lie til seneste kvarter av Disnon, og truste og gav en viss spenning, men ta man etnest ikke, håper det var lukket vi her, man renta noen Ola Paulsen slappar skalla mot Malmön, men Malmön köp 60 du fick han. Så det enda jag så tror 2 till B36 som vann hentan här distan och jag vet inte vad vi samman om till skulle se med här Jonas. Ja, men alltså det går vi alltså så extremt stor antydning för B60 på ötles 3 sten här. Koppar det hinvägen som det var ganska lukt till där Klaxingar lägger 28 till i distan. Så det är förlängt bort långt nu och vi är fakner och i strönen om FMI men heter det talar ju till på 60 och nu är där bara i höllen och AK nu just i 16 och hit han Ali spelar ju sättne och där har Nolche Väster och gäng man väl ut för att det här får tror här så är det öliga tatt i toppen mot att se ut att vara för någon uppför så igen ja. Men för Klaxingar kan man säga att så att det kommer för la sättne men ja alltid upp 6 vinner det faktiskt uppe på ja. Det är alltid faktiskt att vi skulle bo i öliga lunch efter till vi söker Kali som är ordentligt ska man säga tentra och få ordentligt efter ja. Och i så löt någon därför efter då så söker vi ett skott från Ron Iversen här och så söker vi det största målmöjligheten det var Ola Paulsen här en heter att inlägg från Johan Spjartalo i högersruje här trycker vi öliga knappar och för Bjarka heter någon så att hittar ett de stöv som annars var så alltid att på 16 tar hötte fler vandamigla stöv mot till Klaxingarna och följde inte att Klaxingarna ordentligt som man rakt in tilltekna dagen som man säger att trots ofta nu man jag hade inte ordentligt att vara här som vi bara faktiskt har sett att det är ska jag synte tuncher Johan och benen är ganska det samma så att ja uppor 6-4. Ja, och en mot hindisten där Janer hinner bara disten som börjar klockan 3 nu gånger en löta till Tarbar Stjärnas disten för gång och här i Gondadellen börjar dister om en timme klockan 6 AP och Nolche Väster och det Archon är det så AP och NSOI. Ja, men är samband med när Kjelte som portalen nu lumpar jag när det kan och jag snackar så det finns hjärta stå. Nej, det ser ut till att samband portalen och de har uppköpt Kjeltena kvar för annars blir det skott. 0-0 på Anders. Ja. På same skala och Wojciechur Sorengan eller TP FCS Roin som den ständer här. Ja. Men till så där och men som sagt heter ungefär i av tvärdister är efter och tar börjar så klockan 6. Ja, så det kunde bent av att det var jämnt och trångt och i Oddanon ja, och heter här ungefär avgrejt nu vidare så inte hur så urslutet för att falla utan bandest men till Malmö
Ja, men det är 100%. Det sa om man som man säger, det sa en skälld ut i klaxingen förrast där låg från land, ledde från land, ja. Det får skumma det där och det så gott ut där, inte ska man säga lattesigrar här i havn vad har i Ronavik. Modern så ut och ja, det sa att inte skälld ut i mån till ganska en spännande kapping, men det är bra att det där att nu kan det bli öliga tatt i åttaströn. Helt extremt tatt alltså. Och det har vi inte att någonstans. Att gott klaxingar men alltså var så att den neutrala ut är att värna var spänning och i åtton isen ja och för dansa till isen ska man säga. Längre ner ju ska man säga. Och det är men till spårningen alltså är det att åttalig kvar som du säger som lej öliga brackliga från landet ja och över det sandförande och vunnit 3-0 alltid här i första testet mot HP och vunnit åter in i Ronavik att han har men nu har de stappat två tester med land och Sore och i Steva Kapisen och tappat det här alltså det var där ganska ja kommer ner allt och kampen och nu men det går ju upp och ner ja akkurat flesta av lejonen ja nu skulle så måste man säga arbets upp efter till att det som var mest hotagande vi kan man säga i början till att här var det nog några utskjutningar ja? Men akkurat som det virkar som det fingerlucka som det hela att sitta på den vägen i skapen som och ta kort bara och så skulle inte bruka några distilucka eller spela där nu männar in och kanske ankra någon annan plats och kvätta så en och ena för era. Det virkar det som om att det fundelucka som formen på den vägen att heter kort bara och urslitne baureisen på om det att och särskilt också om distan här mot ha piano och ta var upp ganska körde konverge men distan runar med glömsta vi uppe på det men inte så det gott men mot här distan särskilt också ta sig Carly inte så gott ut i det som det gör det ta det är alltid att det är en avs moner om det är bara en lite ska man säga lite allt eller är lite större och ta färdigt streck gott nog den ena Steva Kapisen men ja, det är så inte till att veta men jag hade inte koll